säljer ju ett antal olika orv och det jag allra helst vill prata för är ju det som jag har designat själv. Och det är designat av erfarenhet. Vi har ju slagit professionellt i 8 år och jag har varje år tänkt att jag haft den perfekta modellen i hamn. Och varje år så har jag lyckats att hitta ännu mer saker och förbättra. Så nu ska jag berätta lite om alla finesser med det här orvet. Och jag gör dem först och främst allt från barnstorlek till jättevuxen storlek. Och alla dimensioner är självklart helt anpassade också efter vilken längd det är på användaren. Det är inspiration från småländska och jämtländska överarmsorv som det heter. Och det är alltså den här finessen, att man låter en vinge på orvet vila mot underarmen. Det du gör då det är att du kan ha fullständig kontroll över vart liespetsen är. När du vickar på den, nu ska vi ta en med. Fördelen med det här då det är att du har en väldigt full kontroll över själva spetsen nere på lien, vart den är. Den styr du med den här armen. Och med din högerarm, den använder du i stort sett bara att pressa framåt och neråt med lien. Så man har en otroligt bra kontroll och den är avslappnad eftersom det blir lite ansträngning för handleden då. Eftersom den där avlastar. Generellt sett med orv så tycker jag det viktigaste nästan är att man ska kunna jobba med raka handleder. Sen kan orven se ut lite hur som helst. Den här blir ju självklart raka handleder. En annan grej med det här är att orven inte, handtagen inte har fasta punkter. Det finns inte ett sätt att hålla dem på, utan du kan variera greppet hela vägen. Och det gör att det här orvet blir superbra när du ska slå framför och bakom och runt stenar och i olika vinklar så här. För du kan hela tiden anpassa dig och du kan ta här uppe ibland och hålla så och slå. Och du har hela tiden raka handleder och en bra position att jobba i. Handtagen är också justerbara med de här sargsprintskruvarna. Så du kan dels vrida dem i sidled så här. Och så gör vi lite olika hål så att man kan flytta dem upp och ner och lite fram och tillbaka. Särskilt viktigt kan det vara att justera in så den här vingen ligger bra på armen. Har man otur så ligger den lite hårt från början. Så jag gör alltid vingarna ganska tjocka från början så att man har möjlighet att tälja på undersidan tills man har nått en lagom tjocklek. Är det lagom från början så kan man alltid tälja av lite här ovanför för att få ner vikten. Och när du väl har hittat din optimala hållning här, då finns det också alltid material som du kan tälja av här för att göra det snyggt. Och när du har hittat vilket hål den ska vara i. Jag gör orven så tjocka att de blir bra vridstyva till en stark och stor person av den längden de är anpassade för. Med vridstyvhet menar jag att man kan trycka ner bladet i marken och då måste man trycka på handtagen och då vrider sig orvet. Är det för tunt, ja då vrider det sig för mycket och då får man en svampig känsla. Men det här innebär också att om man inte är en jättebiffig och stor och stark person så finns det ofta lite material att tälja av på orven tills man känner att det är en optimal vikt för sig själv. Jag gör också orven spetsiga och vinklade här uppe så att man enkelt kan köra ner dem i marken när man ska bryna så de inte halkar. Om man tittar på infästningen här så gör vi det väldigt seriöst. Vi skruvar på en plåt med 2 hål i så man kan justera lite grann här nere. Både längd och i sidled. På de flesta orv så sätter vi på ett gammalt utkänt cykeldäck som lieringen klämmer om, som funkar superbra. Fördelen med en plåt det är att lien inte skaver in i träet. Har man hållit på att slå i många år och länge och hela tiden dragit åt här så kommer det bli markeringar i träet till slut. Och då är det också svårare att justera hur in- och utställd lien är när det finns jack i träet. Så livslängden ökar markant med en plåt. Om ni tittar på profilen på orven så är de heller inte rakt. Skulle jag göra dem helt raka så skulle jag få ut jättemånga mer av en planka. Istället går det upp och är som högst här där det nedre handtaget sitter. Och det är för att
Det handtaget ska komma upp lite grann så att man inte behöver gå snett så här. Det här är ett österrikiskt orv och det är fabrikstillverkat, vilket innebär att det finns några kompromisser i form av enkla lösningar som går att göra i fabrik. Men det är ett bra orv, det är gjort i ask. Du får upp det nedre handtaget väldigt högt tack vare den här skaftet. Så det är bra för den som vill gå i en ganska upprätt ställning och slå. Och det här är den österrikiska slotterstilen så att säga då. Det jag kan tycka är lite tråkigt med det här, det är att handlederna känns raka när man står precis i rätt slotterställning. Men så fort man börjar och ska slå i lite såna här, ni ser mina handleder här nu. Hur ska jag hålla då? Och då blir det nästan att man får hålla så här nästan. Det är väldigt svårt att följa med handlederna så fort det börjar hända saker i terrängen med det här orvet. Skulle jag dessutom haka i någonting, en stubbe som är dold i gräset, så kommer min hand inte automatiskt glida av, utan den här handen kommer knäckas så och den här handen kommer fortsätta så. Det här orvet har bara en liten plåt här nere och en platt här. Men som sagt, det är ask och det håller ganska bra, men det kommer bli små markeringar här. Det här orvet är också justerbart, men bara i ett led. Man kan alltså inte rotera dem, utan det går att flytta upp och ner på båda handtagen. Det här är ett orv enligt en östeuropeisk modell. Sådana här använder man ända från Turkiet upp Ukraina, Vitryssland, Ryssland. Helt rak pinne med ett handtag. Superenkelt. Och du väljer själv precis vart du vill hålla din övre hand. Och handleden är rak och den här handleden är rak. Och det här orvet är också väldigt skönt att göra och slå med när man har plana ytor. Om man ska gå länge på plana ytor. Det blir inte så roligt om man ska trycka ner hårt och verkligen få det superkort. För det är svårt att vrida med den här handen, man får inte så mycket kraft så. Utan det är mer en avslappnad slotterstil som det här orvet är bra för. De här gör vi också med en plåt längst ner för lång livslängd. Och 2 stycken hål i plåten så man kan justera lien lite både uppåt och neråt och åt sidan. Handtaget är också justerbart lite grann uppåt och neråt. Och de görs i olika längder naturligtvis. Det här är ett orv som görs i Danmark, det kallas Oreorvet. Och det finns en hel del som föredrar det. Jag tycker personligen inte särskilt mycket om det. Men i grundpositionen här så är handlederna raka. Men jag upplever att det är lite svårt att liksom ta i med kraft med den här handen och verkligen dra så. Handtagen är justerbara och en viss tolerans har du faktiskt mot när man slår på olika sätt så. Eftersom handtagen inte har precis fasta positioner. Det här orvet har en lite speciell liering och speciell infästning som inte är kompatibel med de andra orven. Så det följer med en alldeles egen liering till det. Som är fyrkantig. Det finns ganska många som täljer egna orv som kanske inte har slagit så mycket själva och inte är erfarna. Så de orven kan vara väldigt, väldigt snygga. Men man ska vara lite aktsam mot dem. Det här är till exempel ett orv som jag själv har gjort i ett tidigt skede. Jag kan ju visa några grejer som är helt galet med det. Det här handtaget pekar till exempel neråt, vilket gör att jag har väldigt svårt att jobba med en rak handled. På ett avslappnat sätt. Det blir konstigt om jag håller här uppe. Och det här handtaget sitter alldeles för högt upp så det gör jätteont i armen här. Så man får nästan hålla över här för att slå med det.